Facken inom industrin har idag presenterat en gemensam avtalspolitisk plattform inför avtalsrörelsen 2017. Anders Färberg, IF Metalls förbundsordförande, berätta kring innehållet i den här och vad innebär plattformen? Den innebär att vi är överens, vi fem fackförbund, alltså IF Metall, GS och Livs samt Unionen och Sveriges Ingenjörer, om då de avtalskraven på löneökningsnivåer och kravet på fortsatt avsättning till pension. Och där har vi formulerat det som så att vårt lönekrav är 2,8% och att vi vill ha en fortsatt utbyggnad av delpensionsmöjligheten. 2,8% och nämndes lite andra siffror här också idag. Ungefär samma som förra avtalsrörelsen. Ser situationen ungefär likadan ut? Det är ungefär, alltså vi har gjort en bedömning och vi gör ju väldigt omfattande ekonomiska analyser inför en avtalsrörelse. Det har vi gjort även inför den här hösten. Det vi kan konstatera det är så att situationen är ungefär densamma som den var förra hösten. Det innebär att vi ser ingen anledning till att vare sig växla upp eller växla ner när det gäller löneökningstakten i Sverige och svensk industri. Utan det gör att vi har landat på samma siffra, 2,8%. Sen är det ju som så att för LO-förbunden, IF Metall, GS och Livs så omfattas det också ett krontalskrav. Det vill säga 2,8% dock lägst 672 kronor. Och det baserar sig på att vi är överens inom LO och att faktiskt gå fram i också en samordning i den här avtalsrörelsen. Ja, just det, det ska jämkas med LO-samordningen, den här plattformen också. Och den här insamlingsmodellen som innebär 672 kronor. Det finns en gräns också för när den träder in, så att säga. Ja, alltså den baserar sig på att 24 000 kronor och de som tjänar mindre än 24 000 kronor ska då få ett krontalspåslag. Vilket gör att de då procentuellt sett får något mer än de som tjänar mer än 24 000. Och det tycker vi är en bra låglönesatsning. Och där är vi överens samtliga 14 LO-förbund om att försöka driva igenom det här i årets avtalsrörelse. Arbetsgivarna är nu tidigt ute och kritiserar den här plattformen och de här siffrorna. Hur ser du på det? Jag har aldrig hört en arbetsgivare som har kastat pengar efter oss. Men de brukar och de reagerar alltid med ryggmärgen att det är för höga löneökningar och att ska man basera sitt resonemang på, som jag noterat att vissa arbetsgivarföreträdare gör, att med de här kraven så går svensk industri i stöpet. Så kan jag bara konstatera att utfallet i våras, det var en löneökning på 2,2% baserat på de kraven vi då ställde på hösten på 2,8. Och ännu så länge är inte industrin utslagen. Så att jag tycker nog att deras trovärdighet är något begränsad i den här frågan. Liksom LO-samordningen så är också FI, facken inom industrins plattform, nu ett förslag. Hur behandlas det vidare i förbundet? Nu kommer vi ta det vidare till vårt avtalsråd som har ett sammanträde, två dagars sammanträde här i mitten på november. Sen kommer vi att behandla det av förbundsstyrelsen och sen ska vi lämna svar till facken inom industrin här i slutet på november och till LO i början på december om huruvida IF Metall står bakom facken inom industrins avtalskrav respektive LO-samordningen. Och den processen ska också ske. Därefter, när det är klart och vi utgår ifrån att det blir en plattformsantagande, så ska vi sedan formulera de avtalsspecifika kraven på varje avtalsområde, vilket vi gör här under december månad, för att sen strax före jul överlämna de precisa och konkreta avtalskraven till våra arbetsgivare. Det blir en fortsatt spännande höst med andra ord och vinter i avtalsförhandlingar. Tack så mycket, Anders Färberg. Tack så mycket. Och de här spännande förhandlingarna som sen inläs också, de följer ni på ifmetall.se där ni också kan prenumerera på avtalsnyheter.